Årets säsong av Farmen har helt klart bjudit tv-tittarna på massor av dramatik. Programmet har skakats av plötsliga avhopp, men det har också bildats unika vänskapsband mellan deltagare på den småländska gården. En annan riktigt stor profil i årets upplaga av Farmen är utan tvekan Fredrik Trygg. Han har också skapat rubriker efter att ha blivit utsedd till storbonde på Farmen. Nyligen sjukskrev sig Farmen Fredrik från ett uppdrag på vad som kunde upplevas som lite tveksamma grunder, vilket väckte både kritik bland tittarna, men draget har också hyllats som genialiskt. Jag är inte där för att folk ska klappa mig på axeln och gilla mig. Jag tycker det är lite roligare att irritera folk, både tv-tittare och folk på plats. Då pratar folk om mig och då är jag nöjd, sa Farmen Fredrik då, om sitt drag till Aftonbladet. Nu ger en annan av deltagarna sin bild av hur hon upplevt Fredrik under inspelningarna. Jennifer Valencia, som länge var kvar i tävlingen men den gångna helgen tvingades lämna Farmen, efter en tuff kamp i tinget mot Levin Larsson, ger nu sin bild av Fredrik. De har båda medverkat under inspelningarna i somras och lärt känna varandra under detsamma. I en kommentar till ett Instagram-inlägg från Fredrik skriver nu Jennifer av sig om hur hon ser på sin vän från programmet. Många undrar vad jag tycker om djur. Djur är bättre än människor, skriver Fredrik, varpå Jennifer svarar. Många undrar även om du är helt tappad, vilket du är, men du är även helt amazing, skriver hon i en kommentar till Fredriks Instagram-inlägg.